Nästa gaming promo 1. Tagning 1. Då ska vi börja testa och prova. Hej och välkomna till Björne, du. Jag är så jävla ful. Sen var det med hår här också. Jävla Jamaica, fan. Till nästa gaming promo 2. Lightning, därifrån, extra. Till nästa gaming Gnesta Gaming, kanalen för gaming, med gaming, enbart gaming, svensk gaming. The only thing I can say about that is, oh snap! Det borde väl vara. For the millions of Command & Conquer fans around the world, we got a present for you. Reinforcements en route. Hand of Nod under attack.